God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det den 8 februari, det är lördag. Det är Mello idag. Mm. Alltså jag älskar Mello. Jag vet inte om ni hör. Det är Alfons. Alltså vi måste ju seriöst stänga ut honom på nätterna. För att han kan inte lägga sig ner och sova här. För att han får typ flipp på täcket så här när det rör sig. Och ska hoppa och leka och byta och allt sådär. Nej men hjälp, nu vill han verkligen in. Han hörde du vloggar. Ja. Han var med i vloggen. Det var lugnt förut i alla fall. Men sen så när vi stänger ut honom, då går han och lägger sig på sitt kattträd. Eller man ska säga, så det är lugnt. För då kan han inte blunda ner sig när inte vi är där. Men nu är han igång. Han vill bara att vi ska upp. Klockan är 10, så jag förstår honom. Bebis? Där är du! Hej! Hej! Oj, vad sa du? Vad sa du? Är du så söt? Är du så söt? Är du så söt? Åh, du pratar. Åh, du säger saker. Vi börjar dagen med att rengöra... Oj. Rengöra mitt öra då. Och det har faktiskt blivit mycket bättre nu. Så det är ju skitskönt. Jag vet dock inte om det jag rengör med är så bra att rengöra med. Men, så det är därför jag inte säger vad det är för någonting. För jag vet inte om jag ska tipsa om någonting. För nu är jag bara desperat och tog något som lät bra. Ja, vad vill du? Du pratar så mycket. Vi måste till en djuraffär. För att köpa klosax, för vi måste klippa hans klor. Börja vänja honom med det. Oj, du är så söt. Alltså man märker verkligen så stor skillnad på så här, våra bondkatter som vi har. Och som är föräldrar och honom. För att han ska vara med hela tiden. Sitter man på toa, då får han ligga han på ens fötter. Alltså det är den... intimiteten. Men han är söt i alla fall. Är du riktigt vaken? God morgon. Alltså söta. Hallå, jag hoppas verkligen att ni följer honom på Instagram nu. Alltså vem vill inte följa den här lilla söta parven? Han har faktiskt 5400 följare än så länge. Han väntar på sitt första samarbete. Åh, det är sånt där tråkigt väder idag. Alltså det är så här helt murrigt. Nej, vad heter det? Alltså helt grått. Jaha. Det var inte kul. Ja. Det får jag. Hallå, jag måste visa er vad jag fick i posten igår. Så himla gulligt. Det är från Amakli Design. Vänta, jag ska öppna. Det var en sån här present för min lokals ettårsdag. Det var i januari. Och titta. Jag tror det kom lite sent. Kolla vad gulligt. Alltså mitt hjärta dör. Jag ska börja dagen med att kika lite i min bullet journal. Alltså det är verkligen det bästa jag har gjort typ detta året. Att börja en bullet journal. Det har på riktigt räddat upp min vardag som jag... pratar om i min sån februari planera med mig video. Alltså det har verkligen förändrat min vardag och jag har koll på allting nu. Vilket jag inte hade innan, om man säger så. Nu ska jag se vad det här är. Just det, jag måste skicka ett paket. Eller nu väntar, nu har jag kommit... Antingen så ska jag sälja min mobil via Swappy eller så ska jag sälja den själv. Jag har inte kommit fram till vad jag vill göra. Vi får se i den här videon vad jag kommer fram till. Jag funderar på om jag ska göra en helgvlogg. Alltså vlogga både idag lördag och imorgon söndag. Jag vet inte om fredag ingår på en helgvlogg egentligen. Och helt på söket det. Här var vårt fredagsmys. Vi åt tacos igår. Vi har inte ätit det på så länge. Men nu till det här. Jag ska börja med att rita vilket humör jag hade igår. Och igår så var jag... Vad hade jag för humör igår? Var jag glad igår? Jag kommer inte ihåg. Ja. Jag var glad igår. Sen har vi ju mina habit trackers. Oj, han är igång nu. Jag vet att jag... No spend. Jag spendade faktiskt lite igår. Så den ska vi inte ta. Träna gjorde jag igår. Tog vitaminer gjorde jag. Jag glömde att bocka i allt jag gjorde igår. Svara på mail gjorde jag.
Träna gjorde jag. Handla tacos gjorde jag. Printa ut Swappy-papper gjorde jag. Nu vet inte jag om jag ska sälja via Swappy. Om det. Yeah. Om jag ska sälja via Swappy så måste jag ju packa paket. Träna. Handla klosax. Jag måste skriva att det är mello för 17. Vi måste ju köpa mello-snacks. Jag älskar ju mello. Alltså det är för 17 min barndom alltså. Alla år har vi kollat på mello. Så det ska vi ju göra. Och vet ni vad, förra lördagen så jag bettade på vem som skulle gå till final. Dock så var jag lite dum och tog en dubbel. Alltså båda som går till final, så att jag failade så då fick jag ingenting. För jag hade bara ett rätt, tyvärr. Jag ska tänka om mina beslut denna gången. Men samtidigt var det bara en femte lapp som försvann. Men vi måste plocka bort här. Ska vi göra det nu på en gång? Nu när du ändå är här. Det ser ut som ett rätt. Hur säger man ett rädd? Ett rätt får, tänkte jag säga. Det är den som vann på bettingen. De är livsvann. Det måste vi berätta. Hur mycket, vad var det du gjorde? Du bettade på att The Mamas skulle gå till final, va? Mm. Och så bettade du typ en 500 lapp. Vänta, hur uttalade jag det? 500 lapp? Ja. Hur mycket har du fick? Ja, lite över 1000. Alltså det var kul. Det var riktigt kul. Vad har vi i kylen? Alltså kolla här. Vi har så mycket för tacos. Det ska vi äta till lunch. Det är verkligen en bra måltid. Liksom tacos. För man kan äta det så långt efter. Och den här nacho cheese dippen. Alltså den är ju guld att ha i faktiskt. Nu ska vi se. Jag tror jag ska ta lite melon. Vill du ha melon? Ja. Bra. Jag ska visa er vad jag har beställt hem. Nu ska vi se. Jag har beställt hem såna här bruten sol-tabletter. Jag har aldrig tagit såna innan. Så jag började igår. Så att jag har ju absolut inte börjat verka än givetvis. Ja. Men jag ska testa detta. Och se vad som händer. En liten sån här kapsel. The capsule of today. Ah, nej det var inget. Jag tror det blev sol. Åh, det blir sol. Alltså hur bra. Fattar hur mycket bullar jag har ätit de senaste dagarna. Alltså det är riktigt det bästa jag har gjort. Jag ska så bli en bull. Vad säger man? Bullbakare. Någon är bra fortfarande. Oh, just oj, jösses! Oj, alltså det är helt crazy nu. Vi är mitt uppe i att hålla på att ta upp tvätt, för vi tvättade, jag tvättade häromdagen, så det var torrtvätt. Vad är det som ligger där? Det är det som ligger där som jag ska hänga upp bättre. Ja, du är mästare på att bara slänga allting på den där kallstången. Vi hade tanke på att gå till en djuraffär som ligger precis här typ runt hörnet för att köpa klosax, för det måste vi ha, och jag vill gärna att han ska få smaka på kattmjölk, så det vill jag köpa till honom. Lite lördagssnack. Så det ska vi göra. Och sen så grejen är att vid 2 så ska ni spela paddel. Ja. Ja, Carl och hans kompis och alla de som skulle nu vara med. Och då ska jag samtidigt springa där borta. Tanken. Mm. Jag har kommit fram till att jag skickar till Swappy. För jag har redan printat ut, eller Carl printade ut de papperna som man lägger, eller så här, tejpa på paketet. Sätt koden nu. Så det är redan klart. Och jag pallar liksom inte hålla på själv och fixa med det. Så. Carl har en grej att han ska, alltså, lägga in mitt namn i alla möjliga låtar. Så just nu, eller för en stund sedan, så sjöng han Sommarlisa istället för Sommartider.
Det är lika roligt varje gång. Men nu har jag slängt på mig träningskläder. Jag får jättemycket frågor om vart de här är ifrån. Och det är ifrån NJ's träningsmärke. Träningsklädesmärke. De är skitnice de här. Jag har slängt på mig dem för att vi ska träna sen. Men nu så ska vi gå iväg till den här djuraffären. Jag är såhär skittaggad för att nästa vecka då ska faktiskt Ida, min syster, komma ner hit. Och hon har aldrig varit här. Så att det blir första gången hon kommer på besök. Och det ska bli så kul. Så hon kommer på måndag. Och så är hon här till onsdag. Och hon kommer ta med sig våran hund Kila. Alltså jag är så taggad. Det ska bli så himla kul så ska hon sova över här. För de har typ sportlov. Heter det va? Ja. Ja. Och jag ska fråga henne. Om jag typ får filma, alltså att vi typ vloggar eller någonting, för det hade varit så kul. Så, ja, jag har jobbat så. Ja, med sig, jag och hon. Så vad vi gör, vi ska ju kolla på spökjakt. Jockes spökjakter på Dplay. De kollar vi på tillsammans. Och sen kan vi åka ut och gå med hunden i skogen. Oj, oj, oj. Sådär. Man behöver typ ha något större, typ den här. Du, den här. Den är skitbra. Vad var det vi kom för? Mjölk och klo. Klo. Här är en klo. Köpa en laser. Uff, här kommer jag ju tappa det. Det här är tequila. Och så här finns det för katter också. Så, nu ska ni få se vad det blev. De hade ingen sån här kattmjölk. Så vi ska ju till Ica sen och köpa ett här mellosnacks. Så då kanske vi köper det ändå. Men det vi hittade var en sån här stor leksak. Han gillar större leksaker har vi märkt. Och så gillar han liksom att alltså hålla på med bakbenen och så här trycka mot, eller vad säger man, alltså sparka. Sen så köpte vi det här. 6 stycken olika fisk smaker. Freeze dried cat treats, en klosax. Så vi får testa lite försiktigt när han är chill. Lunch time. Dinner. Nej, inte dinner. Vad heter dinner? Vad heter lunch på lunch? Lunch time. Hä? Det var inte mycket gurka. Däremot mycket lök. Sallad. Köttfärs. Köttfärs. Girls, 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 girls. Är du ett Marcus Martinus fan? Ja. Ja. Elektrisk är bra. Du är elektrisk, du ger mig stort när du tänker på det. Här har vi min taco. 10 av 10. Tycker jag att den får. Nu ska vi iväg. Jag, Sina, Carl, Padde. Vi ska plocka upp Carls kompis på vägen. Alltså jag kan inte påstå att jag är taggad alltså. Jag är seg. Det är bara lapp. Jag har tappat bort mina handskar också. Nej men här är de ju. Mm. Så på det. De är så borta. Sådär, nu har jag sprungit och jag är nu i omklädningsrummet på stället som de spelar paddel. De har 20 minuter kvar på sin match. Ska vi se er. För att jag alltså har ju liksom ett program som jag tränar. Att varje vecka så är det 3 stycken pass, 2 stycken kondition och 1 typ styrka. Eller det passet brukar skilja sig lite olika från vecka till vecka. Ibland så är det ryggövningar, ibland så är det benövningar. Och mitt program, det liksom riktar in sig på att slutmålet är att jag ska springa 5 kilometer. Så att då varje vecka så successivt så blir det lite svårare och svårare. Och det tycker jag är asnice för att då behöver man liksom inte själv komma på träningspassen utan det är redan klart liksom. Appen jag använder, det är Försvarsmaktens app. Den är faktiskt skitbra. Och då för varje pass så får man uppvärmning och nedvärmningsövningar också. Och mitt program är för 10 veckor tror jag. Så det här har jag gjort denna veckan och gjorde den här sista konditionpasset nu. Och det jag gjorde då var att gå 100 meter, springa 300 meter gånger 10 då. Totalt så blev det då 4 kilometer denna veckan. Som sagt, det finns massa olika program att välja mellan. Jag har som sagt valt för 5 kilometer att det är målet, så att jag vill liksom få upp min kondition då helt enkelt. Men sen så finns det också att man kan bara köra enskilda pass och inte ett program liksom. Men nu ska jag gå ut till de andra och vänta in att de ska bli klara. Vi ska casually här på Biltemas parkering fylla på spolarvätska. Fyll upp den där. Aha, okay.
Och spolarvätskan är där, ja, vet jag. Nu skulle vi egentligen behöva en trapp här, men det har vi inte, så vi får väl hoppas. Nej, men det är inte så svårt. Det måste du greja. På paddel funkar det med poängsättning och sånt? Som tennis. Ja, det vet inte jag. 15, 30, 40. Så vad vann ni jämt mot? Vi vann med 10-9 i game. Och nu ska jag få smaka på ditt godis. Ja, den var god. Oh, den luktade. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're gonna be, who you're gonna be, who you're gonna be. Nu ska vi gå och köpa mat och så ska vi också till ICA för att köpa snacks för ikväll. Jag har blött hår och har bara slängt på mig det här. Byxor är från Jerf Avenue, tröja, min kollektion och New Balance skor. Alltså vi måste ta upp den här typ till vinden eller någonting. Kattlådan, nej kattburen. Ja. Det får jag, den är inte jättefin att ha där. Du vet, det är ju ett sånt episkt moment. Man kan ju inte missa det. Titta! Wow! First taste! Vackert! Cute. Han tycker om! Det är jättegott! Det är jättegott, sa han. Vi ska nu lägga oss i sängen och kolla på ett avsnitt Vikings. Och sen ska vi gå och lägga oss i tanken. Men ni kommer ju få följa med imorgon för att det blir en helgvlogg. Och imorgon så har vi planerat att vi ska till varmbadhuset här i Karlskrona. Jag har faktiskt aldrig varit där. Ja, vanliga bassänger, det är varma pooler. Jacuzzi tydligen. Kalla pooler. Ja, det ska bli trevligt. God morgon, klockan är 09.20 och vi har vaknat i god tid denna gången. Tack vare Alfons som givetvis väcker oss och är extremt aktiv redan. Men vet ni vad? Det verkar som att det typ är en storm på väg hit. Det står så här att Sydsverige rustar för den fruktade stormen. SMHI har varnat för vindbyar på uppemot 25 sekundmeter och nu ställer Trafikverket in tåg. Trafik på flera sträckor. Verkar inte som att Idas tåg ställs in i alla fall. Så det är ju skönt. Och det ska börja från klockan 18 på söndagen till klockan 12 på måndagen. Eller nej, det är då trafiken stängs av, så är det. Mm. Jag vet inte när. Ja, men då måste det vara så att, att stormen kommer också runt då. Ifall de stänger av trafiken. Så vi får se vad som händer. Planen idag i alla fall är att vi ska till det där varmbadhuset nu på förmiddagen. Igår kväll, precis när vi skulle somna, efter typ 12, så fick jag så här akut ryck och skulle brunliten sola mig på rumpa. för att jag har så här solat solarium, jag vet inte, det är inte bra. Men då har jag gjort det, och det har inte satt sig på en del av min rumpa. Så då behövde jag snabbt lägga på brunliten sol. För att rädda upp det. Jag drömde en så himla hemsk dröm. Jag drömde att en i min familj dog. Och liksom hela den drömmen handlade ju om det. Alltså det var jättemånga så här segment. I så här the grieving process och skit. Så att när jag vaknade den första sekunden så tänkte jag att det hade hänt på riktigt. Så himla hemskt. Och fattar någon som är med på det på riktigt alltså. Jag hade också en dröm här om dagen. Som är en sån här lucid dream. Jag tror att det heter så. Jag har alltid fått ha en sån. Och det är en dröm där man är medveten om att man drömmer. Och att man kan styra sig själv i drömmen. Så att jag så här vaknade upp i den här drömmen. Och jag bara, jag drömmer. Och så kollade jag mina händer. Och jag bara, ja, jag drömmer. Och sen så här kollade jag runt. Och då var jag givetvis i ett klassrum. Alla mina drömmar hamnade i ett klassrum. Alla mardrömmar är skit typ. På grund av min skolgång. Så då vaknade upp i det där klassrummet. Jag kommer inte ihåg drömmen så mycket nu. Utan det var liksom de första minuterna typ när man vaknade. Så man kommer ihåg den helt hållet.
Och alltså då var det en hel knas. Alltså jag gick runt i skolan och gjorde massa saker och så här. Och jag läste på lite om det där. Och då var det så här en intervju om någon som hade haft massa lucid dreams och så här, ha koll på det. För man kan ju typ träna sig till att få det till och med. Så berättade han i den intervjun att han i en dröm hade försökt övertala de andra som är i drömmen att de är i en dröm. Och de trodde att han var helt dum i huvudet. För de verkar ju vara legit. Liksom att nej men vi är på riktigt liksom. Men de var ju bara i en dröm. Ja, det var det jag hade kommit med. It's time! Let's go! Time! Hej då Alfons! Nu ska jag fan nu åka till varmbadhuset. Jag är spänd för jag har aldrig varit där. Eller du har inte heller varit där? Nej. Nej, så vi får se hur det blir. Men jag kommer inte filma någonting där, för det får man nog absolut inte göra. Det här är lugnet för stormen. Bokstavligen. Ingen ute på gatorna. Alla låser in sig i sina hem. We made it! Vart är det? Där! Som en sån här 10-åring. Där är det! Jag har inte varit i ett badhus på så många år. Och jag är faktiskt lite nervös. Alltså det är... It's a big step, you know. Varje gång vi var med skolan så skolkade jag. Ja men alltså jag gillar ju att simma. Så jag hade jättegärna så här motionssimmat. Men jag klarar inte av att det är så mycket folk och så här runt om. Jag tycker det är hemskt alltså. Så alltså, hade vi typ haft ett hus och en pool, jag hade överanvänt den poolen och simmat. Var runt och runt? Ja, det hade jag velat göra. Klockan är 11:15 och vi har kommit hem. Och varmbadshuset får faktiskt en riktig tumme upp för mig. Det har varit väldigt mysigt och det är jättesvårt att beskriva hur det såg ut. För att det var verkligen så här riktigt gammaldags. Och så gick man mellan, alltså det fanns två våningar, en så här för familj. Och så var det en pool där och så här. Och sen så fanns det olika typer av bastu. Och så gick man upp så var det 16 plus tror jag. Och då var det bubbelpool, en kall pool som man kan gå i. Och så här bastu där också. Och vi var helt själva på övervåningen. Så det var ju nice. Men dock, alltså, när man bara, man blir så trött. Jag känner mig så trött nu. Och vi behöver mat. Vad ska vi äta? Vi får typ göra pasta eller någonting. Jag skulle ju lämna upp mitt paket, men det glömde vi givetvis. Alltså, jag är inte ens förvånad. Men ja. Jag ska ta och sätta mig lite skär nu lite i alla fall, så jag kommer ikapp för min vlogg. Change of plans. Jag sätter mig och redigerar lite senare. För att jag kom på att jag ville ju ta en bild med mig och Alfons idag. Jag har inte tagit någon sån bild som jag kan lägga upp på Instagram. Så jag tänkte att jag ska ta och fixa mig lite. Och så måste jag även äta. Jag måste säga att Alfons, han är så himla fotogenisk. För att jag har ju en Instagram till honom. Där jag lägger upp massa bilder och så som jag tar. Alltså han är så duktig på att kolla in i kameran och sådär. Jag vet inte, alltså han... Han är skitduktig. Och det är superkul. För då får man ju fina bilder. Men sen man får ju passa på liksom att ta bilderna när han är lite lugnare också givetvis. Men det är typ någonting med systemkameran, för den låter ju såhär, den klickar ju till. När man tar bilden och då såhär kollar han ju i kameran liksom. Så det är skitnice. Lägger i den så där finns det lite knappar om du vill ändra luft och sådär. Du har gjort detta innan. Bye!
Har du en tanline? Jag tror du tittar där redan ju. Han har en tanline. Alltså kolla hur mycket fjun han har mellan tassarna. Mm. Alltså det måste vi klippa. Man halkar. Nej, jag tror inte det. Kolla. Jag ska försöka mig på tan revel igen. Jag har försökt med det här så många gånger. Men jag har inte lyckats få det att se bra ut för fem himlar. Och jag har pratat om det här tidigare. Att jag har testat det. Hur mycket typ jag har använt? Alltså den tar slut så snabbt. Alltså jag har så här lite kvar. Och det jag tyckte var så märkligt med den här. Jag har inte riktigt fattat grejen. För de har liksom inte i sin annonsering tydligt sagt att det här är typ för endast ansikte. Jag har alltid undrat när de pratar om det här. Bara, ja men hur gör man med resten av kroppen? För det har de inte sagt någonting om. Men nu är jag liksom så här brun på resten av kroppen. Och så liksom ansiktet, det är lite så här trögare att få färg på för mig. Så då antar jag kanske att det är därför. Alltså att det är det den är till för. Alltså det har typ blivit väldigt flyttigt på mig. Alltså på halsen, alltså det har sett fruktansvärt ut. Nu kommer nog min kamera dö. Så då får jag gå över till mobilen helt enkelt. För att sen ska jag lägga min kamera på laddning. För jag ska vlogga imorgon också. För Ida kommer. Jag är så taggad. Det är så här. Min kamera dog. Som jag förutspådde. Så vi ska sätta den på laddning. Och vi ska nu ta och kolla på ett avsnitt Farmen. Kommer ju ett nytt idag. Men jag tänkte helt enkelt ta avslut den här videon. För att sen ska vi bara lägga oss och sova helt enkelt. Men jag är skittaggad på imorgon. Ida ska ju komma hit med Kila. Och jag kommer ju vlogga när hon är här också. Så det är skitkul. Så att ni kommer ju få hänga med. Och så får vi se liksom hur det blir med min tan revel nu. När jag bara har en ansikt så. Och är redan brun. Och den här. Alltså innan har jag inte gillat den. Men nu kanske jag gillar den. Men ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!